Har du fått någon ägg såld eller? Åh! Farsa! Det var väldigt skönt. Det här var också skönt. Tja, jag heter Christian Eklund. Folk kallar mig för Fimpen. Jag har spelat 400... det där kan ni. Förra året var jag runt i Hockeysverige och besökte alla klubbar. Men jag har, trot eller ej, aldrig sett en SHL-match någon annanstans än i Stockholm. Så nu ska jag ut på en resa igen. Från Malmö i söder till Luleå i norr och gå på match. Det blir häng med spelare, utmaningar med klubblegendarer och en massa härliga möten. Det är inte omöjligt att det blir en del trams också. Växjö. Här ska jag se om Rahimi utvecklat sin enhandsbackhand. Raketforska lite vid Växjös intro och göra kineserna livrädda med min smash-teknik. Och så gäller det att ta hand om kropp och själ. Detta blir även lite av en välförtjänt hälsoresa. Men först ska jag gå och kolla om Sam har fått några ägg sålda. Tillbaks i Vida Arena hos Växjö Lakers. Ska se hur de har nu, ett år senare. Dra in. Måste kolla. Puffra, granater, eld. Nej, ingen puffra. Det har varit för mycket så här. Det är därför jag torskar nog utmaningen. Vi är upp här. Grundställningen måste jag upp. Jobbigt att bara åka runt så här hela tiden. Tjena Sam! Slår du ner? Ja, vad trevligt, du sitter bra. Som vanligt. Här känns det hemma. Ja, men det är längst upp på bänken också, precis. Det här är Sam Hallam. Han gör sin åttonde säsong som huvudtränare i Lakers. På dessa har han börjat två lemattpokaler. Jag tror jag hade 20 matcher i rad i Karlskoga en gång. 20 matcher i rad utan ett byte. Du satt liksom bladet uppåt, knoppen jag uppåt. Jag satt faktiskt så mycket så här, fast jag hade brallor. Jag lärde mig Niklas Falk. Alltså där, fast jag satt så här. Tills man blev tillsagd. Att man... Knöt upp grillarna ibland. Ja, det är kul om man knöt upp grillarna så skulle man in. Då bara... Ja. Fan, det är dags för han att börja göra lite mål nu, Melan. Ja, ärligt talar. Får ett ruskigt dåligt betalt. Nej, för jävligt. Men vi jobbar extra med skott också, ja, för det är inte jättebra. Har du fått någon ägg såld eller? Den här säsongen har mycket annat. I år åkte tränare om ett på julklappspapper och band som man slår in julklappar med. Etiketter har alla fått köpa i år. Ja, man har gått igenom ett par, i varje fall man har barn. Det är grillkryddor och allting. Hörru förresten, ja. Jag skulle hälsa från Sten och Stanley, gänget. Jaha. Nej, men du mockade skit ihop med han sa. Ja, men det är fortfarande en stor del av vårt liv. Hästar? Ja. Nu är vi nere på en. Det är mycket enklare. Inget ont om dressyr, men fan, det är... jag har... stora problem att se vad som är bra och dåligt. Jag hör vad du säger. Vi möts sen. Pingis, jag har scoutat dig. Ja, fan, det gör jag med. Så vackert ut. Det är två tuffa, tunna stilar som möts. Jävla byter spak här mitt framför kameran. Ska han skryta att han har två klubbor? Är det lugnt där, grabbar? Eller, äsch, den här gamla trasan. Jävla kör vi. Man ser att han har någonting mot mig efter det här jävla enhands. När jag läxar upp han i enhandsbäcken. Tjena. Ja, vi ställer han åt fel håll här. Josefsson, stjärna, ställer blad uppåt. Så hårt då.
always. Så tråkigt ut. Jag kollar om det är något tvåmål. Nej. Jo. Tvåmål. Det är lugnt, gubbar. Det blir lite tvåmål på slutet. Tjena, grabbar. Är du taggad för utmaningen? Ja. Eller för pingisen? Ja, rumpingis. Rumpingis. Jag har gjort det. Det är riktigt bra också. Eller du vet nog inte vem det är. Jan och Ove Wallner. Fan, nu missade jag melet. Skulle jag ge lite målskyttetips. Det är dags att gå in och börja byta om. Jag ska träffa min partner, Markusson. Vi ska möta Oliver Boom och Victor Fast i en dubbelmatch. Jag är inte jätteorolig för den matchen. Ser du varje träning eller är det bara... Ja, varje. Kul. Utmaningsdags. Som vanligt kommer jag inte göra den själv. Jag har tagit med mig en Växjö-legend. Men inte vem som helst. Kör. Det här är Johan Markusson. Han har 9 säsonger med Lakers. Och tog laget från Hockeyallsvenskan till SHL. Tröjan hänger i tak i Vida Arena. Oliver Boom ska vi möta. Vi ska möta Victor Fast. Jag tror det är ganska bra chanser. Jag vet... Jag är ju känd för min bolltalang, så att... Ja, borde jag med. Ja. Det är två lirare som möter två gnuggare, kan man säga. Victor blir ju jävligt grinig. Vinner vi första tror jag det är lugnt, faktiskt. Ja, då tappar han humöret. Vi måste ju möts dem rätt mycket, både i Allsvenskan och så. Nej, jag spelade i Allsvenskan till 0-1. Huh. Och du ledde i Allsvenskan. Från 99 då, i Boden. Sen så åkte jag till Oskarshamn och skulle ersätta dig där, faktiskt. Jaha. Det visste du inte. Nej. Nej. Nej, du hade sin ersättare. Men gick du Tingsryd då? Ja. Ja, de betalade bättre. De betalade bättre. 2000 spänn till. För nu har den här lappen kvar. Men i och för sig, jag vet, du som mig, det bryr dig inte så mycket om. Nej. Skitsamma, det är bara... Sen vet jag att Oliver Boom kan inte vara rörlig på backen. Alltså för mig är det är osannolikt. Ja. Men det är, jag vet inte. Sen brukar jag ha tur med kantbollar. Det är min stora styrka i pingis. Okej. Okay. Jag ligger där på gränsen, hela tiden på gränsen. Okej. Okay. Här är... När man är äldre får man ju ta lite hjälp. Är du aktiv, då kommer du börja axlarna i led och så knäppte du på det här själv och sen... Ja, man är inte riktigt där nu. Jag är bara glad att man kan få sin tröja upp själv. Man är så här... Ja, strumpor och tröja är riktigt jobbigt. Ja, strumpor på morgonen man ska ta, va? Ja. Just. Jag vet att du hänger i taket och du är riktigt växjölirare, men idag är det ingen Växjö-tröja som gäller. Idag är det Fimpen All-Stars med... Snyggt. Det är inte dumt där. För behåller den sen, eller? Ja, absolut. Ja, tackar. Kör du med röda eller svarta fram? Alltid röda. Alltid röda. Man brukar köra så i en boll och sen bara fan ut. Och så byter man, kör man nästa boll ut. Ja. Jo, men det är ofta det hänger på ju. Man brukar köra kinesstilen. Den går inte med handskar. Det går. Du, Boom och Fast vet ju inte att du är här. Så att jag går ut och ska köra lite rumpingis med några andra grabbar. Värma upp. Du, jag vill att du värmer upp här inne. Stå mot väggen. Och du har sett Forrest Gump när han står mot den. Okej. Så kör det. Ja. Vi syns där ute. Det gör vi. Kör. Nu är det dags för rumpingis. Grabbar sitter taggade. Jag tror jag har goda chanser att vinna rumpingis sen. Han står kvar nöten från förra året. Han inte gett sen. Tog hårt på handen där. Ska du med och köra? Pingis? Nej, jag kör här. Ja. Det är bättre. Ja, grabbar, ni fattar vad vi ska göra. Rumpa. Rumpingis. Vi kör med handskarna på. Tack. Ingen hjälm. Vi frånser oss allt ansvar. Ni två tar på hjälm, grabbar. Ja. Det är skönt att jag kan åka runt och håna Fille som inte har någon. Okej, det här är bara uppvärmning för mig.
Jag ska möta Fast och Bomsen i en liten dubbelmatch. Där kommer det att tufft, så passa på att värma upp ordentligt här. Du behöver inte köra din plock, har vi sagt. Det var tur, för jag är ju vänsterhänt också. Det blir lite små... Det är tufft. Små jobbigt. Jag tror att jag får börja serva, det är mitt program. Och, men det är bara ett liv också. Tydligen har grabbarna bestämt att det är vänstervarv. Därför ni vet att det är min svaga översteg. Och sen, för att störa extra mycket, jag som servar har jag orange upp, rakt upp. Jag följer alltid bollbanan när jag servar. Så det blir ett problem. Ja, vi kör utan uppvärmning, va? Ja. Alltid. Har jag sett det. Formen är så laddad. Det här är veckans höjdpunkt, fan. Värsta! Dubbelstuss! Save! Jävla tråkigt att det var sån där, alltså. Smutsigt! Hejdå! Nej, Synholma. Sorry. Oj! Han är bra pingis, alltså. Hej! Dubbelstuts! Hallå! Håkaj! Får ringa. Ska vi ringa? Helt avgörande nu. Vilket tråkigt avslut, alltså. Fan, folk har betalat pengar för det här, så får man det där avslutet. Tack alla andra. Viktor och Oliver, inte stanna kvar. För nu, jag har maskerat formen. Nu är det riktiga utmaningen. Ja, dubbelmatch. Tack, boys. Det här är Oliver Boom och Viktor Fast. Den defensiva pjäsen Boom har 4 säsonger och 1 SM-guld med Lakers. Målisveteranen Fast har 6 säsonger, 1 SM-guld och 1 VM-guld. Men ingen av dem har hittills slagit mig i pingis. Jag... Jag kan inte vara ensam. Det vore sjukt om jag var 1-2. Där! Fan, kan du stå på grillen? Va? Han ville ha frivändning egentligen, men nu fick han... Pyrus. Tja. Ja, bra. Ja, det är bra. Tja! Bra, Jens. Trevligt. Ja, fan, nu blev man ju lite nervös. Alltså. Vi har vår plan upplagd och klar där inifrån. Det här är Staffan Lindeborg som har kommenterat OS, VM och EM i bordtennis sedan 80-talet faktiskt. Och nu, ja nu är det dags för ännu ett riktigt stort uppdrag i det här avseendet. Välkomna till hockeypingisen i Vida Arena, Växjö. Marcusson, utan hjälm nu när Fimpen servar. Och så börjar det med en turboll. Notera nu att Viktor spelar med vänster hand. Alltså plockhanden. Vänsterspelare, precis som Erik Lind och Mikael Appelgren. Bra fåran utav Oliver. Typisk försvarsspelare. Täcker bra. Lång räckvidd. Lite grann Samsonov. Visar du klass i rundpingelsen. Då är det accessorbyte. Fast lyfter ut sin backhand som annars ser ganska stabil ut. Oliver servar på Marcusson. Bra fåran utav Viktor. Läge för bom. Och han bommar inte det där. Det är inget fel på Fimpens fotarbete, men han är lite för långt ut i periferin där ett tag. Och inte riktigt den där... genuina bollkänslan. Men det kan komma. En riktigt bra boll. Vad står det? Nu servar Marcusson. Viktor slår i nät. 3-3. Det måste vara Fimpens telefon som ringer mitt under matchen. Bra forehand utav Fimpen. Bra position, bra boll, raka alltså. Vägen. Och det ger poäng till slut för Fimpen All Stars. Bra serve som ger poäng direkt. Så servar Fimpen på boom. Eklund.
påminner faktiskt om Timo Boll, men ändå med mindre bollkänsla naturligtvis. Nej, vad tråkigt! Tusan får han utav Oliver. Ta på nätkanten och den där är omöjlig att fånga upp för Marcusson. Nätsur spelas alltid om. Bra får han utav Oliver och så lägger Fimpen bollen i nät. Åtta sex, jävla viktig. Backhand serve. Fan vad dåligt! Och så lägger Fimpen ut. Enkelt. Lite överskruv på den serven faktiskt. Mycket bra! 7-9. Underläge för Fimpen All Stars. Det här är viktigt nu. 9-7. Backhand utifrån fast. Här gäller det att hålla bollen i spel, tror jag. Från Fimpen åt Marcussons sida, men så lyfter Johan ut igen. Gio brukar ju kallas i Kina för det evigt gröna trädet. Johan är väl snarare en planta som kanske inte riktigt har blommat ut. Och då har vi två matchbollar och 10-8 för Lakers. Oliver Boom servar. Ah, vilken undanläggning! Härligt spelat utav Boom. Och Växjö Lakers besegrar Fimpen All Stars. Vilken match! Och vilken spänning framförallt. Ännu en seger för Växjö Lakers. Det är ju några år sedan det senaste guldet. Men det här var skoj att se. Inte minst som en smålänning. Tack så mycket för mig, Staffan Lindeborg. Det är många pingismatcher kommenterade. Men det här, det var verkligen den första i sitt speciella slag. Kantbollarna var, som så många gånger förr, inte på min sida. Dags att stretcha lite, så att man är mjuk och fin inför morgondagens spa- och matchupplevelse. Men det är inte så jävla svårt att vara hockeyspelare nu för tiden. Så att man sätter på våran tid. Då var man glad att man fick duscha efter träningen. Det var faktiskt skönt. Jävla kul program. Kolla när jag tvekar bara. Oj. Raketerna, linraketer. Handgranat. Nej. Inte idag. Det är slutspel. Det är bara slutspel. Ja.